Hej, jag heter Melker och jag är en av medlemmarna i Gymnastikförbundets nationella ungdomskommitté. Och den 11-12 november så arrangerar vi vårt femte Utveckla framtiden i Halmstad. Vi har förut totalt haft över 200 deltagare och nu är vi på jakt efter ytterligare 30 stycken. Är du eller känner du någon som är en ung ledare inom gymnastiken? Alltså parkour, tricking, cirkus, hopprep, trampolin, vad som helst. Som är sugen på att utvecklas sitt ledarskap, inspireras av gymnastikens många ansikten eller bara av att träffa andra med samma intressen och ha en väldigt rolig helg ihop. Bra! Då ser vi till att du anmäler dig själv eller att du får den här personen anmäld. Så ses vi i Halmstad. Hej då!